Jag heter Amanda Byström och jag studerade vid UCLA Extension i Los Angeles. Jag började 2020 och jag studerade ett business-certifikat. Jag heter Nora Sander och jag pluggade i Brisbane, Australien på Billy Blue College of Design som ligger under universitetet Torrens. Och där läste jag en bachelor på Interior Design for Commercial Jag heter Frida Ågstrand och jag är 19 år och jag pluggade då på Universidad de Alicante som ligger i Alicante i Spanien. Och jag tog studenten i våras så jag pluggade bara strökurser där. Så jag läste spanska, marknadsföringskurser och sen mikroekonomi. Oskar Dahl heter jag. Utomlands så läste jag i Kuching på Swinburne University of Technology. Där läste jag marknadsföringskurs, ledarskapskurs, lite så här, ja, som säger företagskulturskurs, alltså global företagskultur, samt supply chain management. Jag heter Hilda och är 21 år. Jag gick ju bara en termin då på London South Bank University. Jag stod mellan valet och kvalet mellan Los Angeles eller New York och jag bestämde mig för att studera i Los Angeles på grund av vädret. Och jag kontaktade Blueberry för att få liksom tips och lite så här vilka alternativ som fanns. Och det bara passade bättre med UCLA. Det bara kändes mycket bättre än de alternativen som då fanns i New York. Och så kände jag bara, ah, bra väder, bra stöd. Jag testar och så körde jag bara. När jag blev klar med gymnasiet så visste inte jag riktigt vad jag ville göra. Mina föräldrar har backpackat 2 gånger i Australien. Så att de pratade om det hela tiden. Så att jag visste att jag ville dit. Så tänkte jag att jag skulle ta kanske ett uppehållsår och resa runt lite där. Men så hittade jag typ att man kunde plugga inredning och kände bara att det var verkligen för mig. Så då började jag kolla runt lite online och Blueberry var liksom den sidan som jag hittade och då kollade jag lite vad som fanns där och kände bara att det kändes helt rätt liksom. Jag fick jättemycket hjälp på traven och så och då kändes det bara som att allting klickade. Så att då tänkte jag kunde uppleva Australien samtidigt som jag pluggade helt enkelt. Under gymnasiet och högstadiet så läste jag spanska. Så jag ville utveckla mina språkkunskaper och också göra någonting roligt efter gymnasiet. Så länge hade jag tänkt att jag skulle åka till Spanien. Ja, så att det var ju liksom mina idéer. Och sen så kunde jag förverkliga dem liksom när jag kom i kontakt med Blueberry. Och då hittade jag också skolan. Så våra önskemål, jag åkte med en kompis. Vi ville gärna bo i liksom något varmt och ja, härligt ställe nära till havet. Så då blev det Alicante. Jag hade två stycken som läste året över mig som gick i samma klass som min sambo som hade varit där. Som var väldigt nöjda med både liksom staden i sig, skolan, möjligheterna att resa runt i resterande del av Sydostasien när man ändå var liksom i närheten. Och sen så jag hörde bara mycket gott om ja, det mesta. Så att ganska skönt att vara i ett varmt, relativt billigt land medan man pluggar också. Så att, ja, det var supertrevligt. Jag valde London för att jag alltid har velat bo i London. Det var verkligen min dröm. Och så var jag så här, hur ska jag ta mig dit? Och jag ville också plugga och så ville jag testa att plugga film. Så när jag liksom var på gymnasiemässan så fick jag lite kontakt med Blueberry. Och så var de så hjälpsamma. Så jag kände bara, ja men det här kan bli så bra. Så gick jag på ett möte och sådär och det var ju verkligen de som fick in mig på just det universitetet också. För att jag hade ju liksom ingen koll på hur man hittar ett bra universitet utomlands. Det var ju så svårt. Men ja, London kändes verkligen, det var alltid liksom en dröm typ för mig. Det är jättehäftigt att få vara i USA överhuvudtaget och testa den här skolan och ja, men,
få se hur, lite grann hur det är. Det är väldigt fint, det är väldigt stort, det är lite, vad ska man säga, det är lite äldre och pampigare byggnader än vad det känns som i Sverige. Jag kommer ihåg, jag hade en svensk tjejkompis som följde med mig och kollade in campus, och vi båda bara, åh, det här ser ut som Harry Potter. Det här ser ut som Hogwarts. Så vi tyckte det var jättefint, och det är jättehäftigt så. Skolan var väldigt stor, och det var palmer överallt och apelsinträd, och ja, det var verkligen jättefint. Så att mitt första och största intryck var nog att det var väldigt stort. Ja, det såg nästan inte ut som en skola, utan det var liksom som en botanisk trädgård. Först när jag kom till Australien så var jag så taggad bara på värmen liksom. Alltså man har ju levt i Sverige hela sitt liv, och få den här kylan varje vinter. Så att jag var taggad på att få uppleva värme året om och så. Och skolan hade en hel vecka innan sån introduktion typ, och hade även en hel dag, eller om det var en halv dag, för just internationella studenter. Så det kändes väldigt välkomnande på skolan som första intryck, och det var väldigt många olika människor, olika åldrar, och det var väldigt spännande typ bara att se atmosfären typ. Att folk kändes väldigt mycket yngre som pluggade där än vad de gjorde i Sverige. Ska säga, det känns som att normen var nog mer att man gick direkt från gymnasiet till universitetet, så typ ingen som vi pluggade med hade egentligen gjort någonting emellan eller sådär, vilket känns som att det är väldigt vanligt i Sverige. Nivån på undervisningen var väl minst lika bra skulle jag säga. Även om själva, vad ska man säga, hur svårt det var skulle jag säga att det kändes något lättare än vad det gjorde i Sverige. Men nivån på hur bra klasserna var upplagda och material, så det var väl ungefär samma. Skolan var väldigt bra, den låg väldigt centralt. Och det var verkligen det jag också ville ha i min upplevelse, att det skulle vara den här stadskänslan. För att London är så stort, så att även om ett universitet ligger i London så är det inte säkert att det ligger centralt. Men det var det jag ville ha, och det fick jag verkligen. Och det var ett väldigt stort universitet också. Och det gjorde ju också att det kändes som att man var del av någonting väldigt spännande, och det var mycket event, och de var väldigt duktiga på att inkludera liksom nya elever i det här studentlivet, tycker jag. Det kan vara allt från att åka till stranden och lära sig surfa, eller gå och shoppa, eller testa alla fantastiska restauranger som finns här, eller kaféer, eller vad man än kan hitta på. Jag och en annan tjejkompis som också är svensk, som vi båda träffades via samma universitet då, på UCLA. Vi blev jättetajta, och vi började köra lite roadtrips. Så det brukar vi göra. För vi båda har egna bilar nu. Så vi brukar ta en bil, och sen så brukar vi åka ut på några turer. Så än så länge har vi varit i 30. Det är olika delstater, tror jag. Jag tränade mycket. Jag bodde väldigt nära ett gym, så att jag passade på att träna mycket. Jag umgicks med mina vänner, och vi var ute och upptäckte liksom staden. Och jag reste även och gjorde mycket grejer själv. Jag åkte till Gold Coast över dagarna och så, och hade med mig liksom matlåda och sånt och satt på stranden. Eller så gjorde jag också mycket sådana turistiga grejer, typ att jag åkte till Fraser Island och åkte runt med bilar där och campade över 2 nätter en hel helg. Och sen så åkte även jag och några kompisar upp till Cairns och upptäckte Cairns i en vecka. Sen hyrde vi en campervan och åkte runt lite. Så att det finns jättemycket att göra där, och det finns mycket olika communities att gå med i och sånt. På fritiden var jag med kompisar. Eller så gick jag vid stranden och badade. De första 2 eller 3 månaderna kunde man vara på stranden som om det vore sommar i Sverige. Man kunde gå i affärer eller träffa på olika människor på stan. Så det fanns mycket att hitta på. Sen i och med att på hösten i Spanien så är det ganska mycket lovdagar, så gav det oss möjligheter att åka och resa lite i Spanien. Så jag hann besöka Madrid, Barcelona och Valencia också.
Vi passade ju på att resa runt ganska mycket, både inom Malaysia, ja, Filippinerna, Indonesien. Vi hade några vänner som pluggade i Singapore, så vi var där. Vi försökte resa runt till ganska mycket. Det finns ju väldigt mycket tillgång till olika nationalparker och liksom, ja, så att säga, friluftsliv i närheten. Så det försökte vi göra så mycket som vi bara kunde. Vi var ute och fiska några gånger. Så vi försökte passa på att göra så mycket som möjligt i liksom, ja, närområdet, plus att resa runt ganska mycket. För man kommer ganska långt på CSN när man är där. Jag brukade gå på museum väldigt mycket när jag var i London. Konstmuseum, typ Tate Modern, National Gallery. Och det var jätte, alltså så givande. Jag saknade det så mycket. Så när det kom till boende så bodde jag först med andra svenska tjejer. För att jag tyckte att det kändes tryggast. Jag tänkte att det skulle vara temporärt, vilket det blev. Vi delade så att det var 5 stycken i en 2-bedroom apartment. Så det är alltså en svensk 3, men det är 2 sovrum. Så då var det 3 tjejer i ett sovrum och 2 tjejer i ett annat rum. Och det gick bra. Men sen så efter det så, ja, men när man lär sig mer om liksom, när man kommer in i hur LA funkar och hur man hittar boende, då kunde jag söka mig vidare så än så länge. Just nu är det ett eget rum i alla fall. Jag hittade lägenheten, och jag tror att jag hittade alla mina lägenheter via Facebookgrupper. Det finns en fantastisk grupp som heter Svenskar i LA. Jag kan starkt rekommendera om du känner, om man är ny här och kanske vill testa och försöka hitta någon att connecta med, eller att bara flytta in med, eller om man vill leta boende tillsammans. Då är den gruppen så himla hjälpfull. Alltså speciellt om man är ny. Då är den är guld värd verkligen. Jag bodde i Kelvin Grove, vilket är ett jättemysigt område precis i utkanten av Brisbane. Så att du får den här familjära känslan, samtidigt som det tog 5 minuter med bussen in till stan, vilket var jättebra för mig. Det var så att i Australien har de väldigt speciella studentboendelösningar. Typ. Det är nästan som hotell skulle jag säga, där man kan hyra rum och lägenheter. Och jag var ganska inställd på att ha en egen lägenhet. Och de som låg i centrala stan var väldigt dyra, så att det blev lite mer rimligt att hitta detta i Kelvin Grove. Jag bodde i en jätteliten etta på 18 kvadrat utanför där i Kelvin Grove, där jag bodde själv. Men delade liksom tvättstuga och sånt. Men jag hade ett eget kök och badrum och så. Jag vet att skolan erbjöd hjälp med boende. Och det vet jag att folk var jättenöjda med. Men jag missade den lilla detaljen. Och tänkte mig ut på äventyr själv och leta boende. Så att de 2 första veckorna så bodde jag liksom på ett hotell nära campus. Och det var ett så här studentvänligt hotell som kostade ganska billigt. Och där vet jag att många bor hela terminen. Men vi hade bara bokat det för 2 veckor. Och sen så letade vi nytt under tiden. Så att det slutade med att vi hamnade på ett Airbnb. Och när man bokar långtidsboende på Airbnb så blir det ganska billigt i längden. Mm. Så att jag och min kompis som jag åkte med hittade 2 andra svenskor som vi bodde tillsammans med. Vi bodde på ett boende som hette Riverine, tror jag hela den, vad ska man säga, fastigheten, eller det, ja, lägenhetskomplexet heter. Där det var väldigt mycket utbytesstudenter som bodde. Och vi hittade ju det genom då de som vi kände som hade pluggat det året innan. Men sen var det ju å andra sidan väldigt många andra studenter från både Linköping och andra universitet i Sverige och Danmark som bodde där också. Och hur de har fått den, det vet jag faktiskt inte. Sen har jag ju kvar de kontaktuppgifterna, så är det någon som ska åka dit så kan ju ni gärna få dem också om ni vill ha dem. Alltså Blueberry, när vi hade vårt möte så pratade de väldigt mycket om typ hur situationen också är med boende. Vi gick in på det lite. Och då var jag så här, ja, men så länge man hittar något korridorsrum så att man kan få liksom bo med folk man känner, eller liksom lära känna nya människor genom sitt boende. Och det hade skolan väldigt mycket av, London South Bank. De hade jättemånga boenden. Och jag valde det största. Och där hände det väldigt mycket. Det kan vara både på gott och ont. Liksom man kan störas ibland, men det var också väldigt roligt. Mm. Bra fråga. Jag skulle säga att svenska studier är mycket, mycket svårare jämfört med de amerikanska studierna. Och det är väldigt mycket mer
källkritik och det ska vara väldigt men hur ska man säga, akademiskt i Sverige. Här tycker jag att det är väldigt mycket enklare på det sättet. För att jag har redan min kandidatexamen från Sverige. Så för mig så den här UCLA extensionutbildningen var inte svår. Det enda skulle väl kunna vara att man kanske att man måste göra det på engelska helt enkelt. Och man måste lära sig lite nya riktlinjer. Men utöver det så tycker jag inte att det var så svårt. Det var enklare helt enkelt. Första skillnaden tycker jag nog ändå var att det var väldigt mycket så här typer av olika typer av inlämningar. Alltså man ska skriva någon mindre form av inte uppsats men ja, essäer och sådär. Vilket jag inte tycker att vi har haft i samma utsträckning i Sverige. Och sen just när man pluggar civilekonom så har vi haft ganska lite lärarledd tid med föreläsningar och lektioner och sådär. Det var också mer av det än vad vi var vana vid kanske. Och sen den generella svårighetsnivån tycker jag var något lägre där än vad den är i Sverige. Förutom tentorna sen, de kändes ungefär samma, men det löpande liksom under terminen kändes något lättare. I London, i England så alltså typ hur man pluggar och vilka uppgifter som gör, det är väldigt likt det jag har gjort i Sverige. Men jag tyckte att det var verkligen ett London-program. Jag pluggade ju film, praktisk film också. Så det var väldigt många som vill komma in i filmindustrin, vilket kanske är lite svårare i Sverige. Det finns inte riktigt samma utbildning i Sverige. Så det var ju verkligen häftigt att se liksom, att folk hade sånt driv typ, för en industri som i Sverige så här, inte är så populär. Man har en lite annan relation till lärare i Sverige skulle jag säga. Det brukar ofta bli lite närmare på något sätt. Men det var också för att vi var väldigt stora klasser i London. Men det var så kul att se. Det blir liksom en helt annan kultur också i skolan. Och typ hur man behandlar lärarna. Att det är liksom mer respektfullt och sådär. Det är väldigt kul. Alltså jag tycker man lär sig så mycket av att se sånt. Tips till dem som vill söka, säger jag bara, det är bara sak. Ni måste komma hit, det är det bästa ni kan göra. Ni kommer inte ångra er. Och när det kommer till själva ansökningsperioden skulle jag verkligen säga att ta hjälp av till exempel någon agency, som till exempel Blueberry som jag tog hjälp av. För att nu så söker jag in till en ny skola, så nu har jag inga problem med ansökning, liksom hur det går till. Men jag kommer ihåg när jag skulle söka, det var så mycket pappersarbete och det kändes krångligt och man visste inte vart man skulle börja och allt kändes väldigt, väldigt lite läskigt, lite överväldigande. Så jag skulle säga reach out, alltså ta hjälp av någon. Om det så är liksom en agentur eller om du har en kompis som är här eller ta all hjälp du kan få för att det är mycket. Mina alltså, tips som jag verkligen lärde mig på slutet tyvärr var ju att jag gick med i svenskar i Brisbane, men gå med i norskar i Brisbane. Alltså, det finns så mycket normen där borta och det var, alltså, de bor väldigt mycket i shared houses och då tror jag att man kanske hittar rätt lite lättare. På slutet bodde jag med i shared house också för att jag vill inte sitta själv i karantän och så. Så att gå med i mycket Facebookgrupper och försök hitta olika aktiviteter och sånt liksom. Det behöver inte vara så komplicerat. Jag tror att jag var lite rädd i början, men bara liksom reach out typ. Och så söka jobb och sånt är också skitbra. Då får man också kanske lite mer local friends typ som är från Australien och så. Först skulle jag säga att skolans boendehjälp är jättebra. Så att om man vill bo liksom med andra och bo ganska billigt så skulle jag verkligen ta hjälp av skolan. Sen så har ju skolan också så här aktiviteter som de anordnar. Och jag är jätteledsen så här efterhand att det inte gick på deras vinprovning. Det hade varit jättekul. Ja, passa på och ha kul medan ni är där. Det är liksom det är en once in a lifetime grej man gör. Så att passa på att resa runt mycket och träffa och lära känna mycket nya människor. Och ta del av liksom det som finns där. Det är inte alla som har möjligheten eller kan åka utan att plugga, så att ta vara på det när ni är där och gör mycket roliga saker. Och liksom, ja, sköt plugget, men det går att få ihop med väldigt mycket kul också, så passa på att göra det också tycker jag.
gå på event i början skulle jag absolut tipsa om. Jättegivande, och de är så duktiga på att inkludera en. Och ja, men kolla på skolans hemsida vad de har för aktiviteter. Det finns massa klubbar man kan gå med i. Elevkåren är superbra. Och sen skulle jag också tipsa om att vara öppen för nya saker. Och att även om det är annorlunda från Sverige så betyder det inte att det är sämre. Det kan också vara väldigt, väldigt givande att testa något nytt.